Tjena! Björn här på Swedron och välkommen till vårat tak där vi nu precis har installerat sprillans nya DJI Dock 3. I den här första videon så tänkte jag att jag bara skulle gå igenom kort och snabbt 10 anledningar till varför den här produkten är så bra som den är och hur den skiljer sig från Dock 2. Solen skiner, det är vårkänsla i luften så det bara... Shit. Så vi spiller ingen tid utan vi kastar oss in i det. 1 till 10, nu kör vi! Den första och kanske största skillnaden mellan Dock 2 och Dock 3 är att man har byggt den ännu mer väderbeständig. Så vi har nu en IP56-klassning på själva docken jämfört med IP55 på Dock 2. Och på drönaren så har vi gått i sin tur från IP54 upp till IP55. Vi har ett sluttande tak här på docken som underlättar för vattenavrinningen och gör att det inte fastnar bildas lika mycket snö och is i väldigt kalla breddgrader. Och vi har också flertalet förbättringar vad gäller generell värmeinsulering, tätning, beständighet i kontakter och så vidare i elektroniska komponenter som gör att docken helt enkelt fungerar stabilare i väldigt kalla och väldigt varma temperaturer. En annan stor och väldigt viktig nyhet med Dock 3 är det man kallar för Vehicle Deployment. Det vill säga att du kan montera dockan ovanpå ett fordon, till exempel en pickup. Därmed tar man bort begränsningen från Dock 1 och Dock 2 att docken enbart är gjord för fasta installationer utan nu kan du faktiskt ta den med dig och utföra uppdrag på språng. Den här grejen som sticker ut på sidan här undrar säkert många av er vad det är och det är en RTK-antenn. En externt monterad RTK-antenn som möjliggör 2 saker. 1. Att docklösningen kan komma igång och skicka upp drönaren snabbare eftersom den får snabbare fix. Och 2. Att dockan faktiskt kan monteras direkt in till fasader eller till exempel sittandes vid sidan av en radiomast eller teletorn eller liknande. Så det här är också en funktion som verkligen breddar användningsområdet för Dock 3 jämfört med Dock 2. En annan väldigt stor förbättring med Dock 3 som framförallt räddningstjänst kommer att uppskatta är att hela processen att starta docken, öppna locket och skicka upp drönaren går dubbelt så fort som den gjorde på Dock 2. Så nu är vi nere på 10 till 15 sekunder från start till dess att drönaren är uppe i luften och flyger. Mycket bra. Med Dock 3 så får vi också 2 stycken helt nya IP-klassade Enterprise-drönare. M4D och M4TD. Och kortfattat så kan man beskriva de här som IP-klassade och ej hopfällbara versioner av Matris 4T och Matris 4E. Båda de här 2 drönarna går också alldeles utmärkt att köpa utan en dock om man till exempel bara vill ha en Matris 4E eller Matris 4T fast med IP-klassning och inte bryr sig om att kunna fälla ihop drönaren för smidigare förvaring. I kombination med Dock 3 och de här nya drönarna M4D och M4TD så får vi också en mängd olika arbetsflödesmässiga förbättringar inuti mjukvaran Flight Hub 2. Till exempel förmågan att pinpointa exakta koordinater med hjälp av drönaren i realtid. Väldigt användbart för räddningstjänst och search and rescue till exempel. Och man har även utökat AI-funktionaliteten till att till exempel kunna känna igen om ett motiv skiljer sig mellan olika bildtagningar över tid. Ihop med Dock 3 så släpper man också ett gäng nya tillbehör. Till exempel DRTK3-basstationen som förutom sedvanlig RTK-rover-funktionalitet också har en relay-funktion som effektivt förlänger räckvidden mellan drönaren och docken. Till exempel i stadsmiljö eller väldigt kuperad bergig terräng där det kan vara svårt att bibehålla signalen utan hjälpmedel. Man släpper också en så kallad Obstacle Sensing Module som använder en kombination av millimetervågor och en Livox-lidar för överlägsen och väldigt precis detektering av hinder i drönarens bana. Till exempel grenar och tunna kablar vid inspektion av ledningsgator. Vi har också stöd för Spotlighten AL1 och högtalaren AS1 som introducerades ihop med Matris 4E och 4T. Inkluderat både när du köper någon av de nya drönarna separat och naturligtvis dock och drönare tillsammans är också den nya RC+2 Enterprise-kontrollen. Samma handkontroller som introducerades i samband med Matris 4E och Matris 4T. Dock 3 kommer också att bli en game changer för företag och organisationer som tänkt flyga BB-loss, då det här är den första produkten från DJI Enterprise som är helt och hållet förberedd från leverans för C6-klassning. Det finns ett inbyggt Flight Termination System via kommunikationsredundans
Och det finns också en e-port på drönaren som är speciellt tänkt för fallskärmar. Och som extra grädde på moset så har man också tagit fram färdiga mallar som användare kan ta del av och som underlättar i arbetet med att ta fram en operationsmanual kring användandet av Dock 3 inom den specifika kategorin. Ett annat område där DJI verkligen vill visa framfötterna, det är hur man hanterar datasäkerhet från och med Dock 3. Till exempel så har man uppnått ISO 27001-certifiering för Flight Hub 2 gällande informationssäkerhet och man har också certifierat enligt ISO 27701 för personuppgiftsbehandling. DJI menar att man fortsätter att arbeta kontinuerligt för efterlevnad inom olika länder och system för att verkligen visa att man tar det här med personuppgiftsbehandling på största möjliga allvar. Det var allt vi hade att säga i den här videon om nya Dock 3 och Matris 4D och 4TD. Vi kommer naturligtvis att återkomma till Dock 3 i framtida videos, både use cases, case-studier som vi gjort tidigare och utöver det så planerar vi också för ett gäng kortare videos, tutorials, guider om hur du kommer igång att använda de olika funktionerna. Så prenumerera och missa inte det.